För att skriva en kemisk formel kan jag gå till Word och välja Lägg till. Och här hittar vi ekvation. Här kan vi välja vilken layout vi vill ha. Så vi klickar först den. Och med piltangenterna kan vi röra oss från ruta till ruta och skriva in rätt tecken. För att få pilar och andra tecken går vi hit. Du kan zooma upp bilden. Och efter det så ska du söka från Accessories. Söker du upp Snipping Tool. Och med Snipping Tool så kan du göra en ny bild. Och du väljer med en ram vilken del av skärmen du vill fotografera. Du sparar bilden på valbart ställe, namnger den. Efter det här så går du till Detawa Editori. Och det här är en sida med vars hjälp du kan göra HTML-kod av både bilder och filer. Så ifall du har en LibreOffice-dokument eller bild eller vad som helst så kan du ladda upp den. Och den här sidan gör det här till HTML-kod. Här har jag alltså lagt in bilden och jag kan skriva text i anslutning till den. Jag trycker på kodi, markerar hela den här långa kodsnutten, kopierar den. Och efter det ska jag gå till min Abitte-sida och ta fram det prov som jag vill att den här bilden och texten ska läggas till. Och här klistrar jag in den här långa kodramsan. Jag går tillbaka och väljer att förhandsgranska provet. Och det gör jag så här. Och här finns då alltså bilden och texten som jag gjorde nyss i Detawa Editori.